bisatser som börjar med bisatsinledaren, trots att. För SFI, svenska för invandrare. En bisats kan inte stå själv. Den behöver en huvudsats för att bli en hel mening. Trots att jag har pengar. Vadå? Vad har hänt här? Trots att min bil är ny. Vad händer här? Bisatsen kan inte stå själv. Den måste ha något före eller något efter. Ordföljden i en bisats är så här. Bisatsinledare, subjekt, verb. En bisats kan stå efter en huvudsats. Här kommer några exempel på det. Här har vi två huvudsatser. Pojken tog allt godis. Det var hans systers godis. Vi gör en mening av två huvudsatser. En mening med en huvudsats och en bisats. Pojken tog allt godis trots att det var hans systers godis. Här är bisatsen. Och bisatsen börjar med bisatsinledare, sen subjekt och sen verb. Vi har två huvudsatser. Killen köpte en dyr bil. Han hade inte råd. I en huvudsats kommer inte efter första verbet. Hade, inte. Efter första verbet. Vi gör en mening av två huvudsatser. En mening med en huvudsats och en bisats. Killen köpte en dyr bil trots att han inte hade råd. Här har vi bisatsen, bisatsinledare, subjekt, inte och verb. I en bisats kommer inte före första verbet. Här är första verbet, inte kommer före. Här har vi två meningar. Vi har en mening med en huvudsats och en bisats. Och vi har en mening med bara en huvudsats. Flickan sa att hon var 20 år. Hon var inte det. I en huvudsats kommer inte efter första verbet. Första verbet inte kommer efter. Vi gör en mening av dessa två meningar. En huvudsats och två bisatser. Flickan sa att hon var 20 år trots att hon inte var det. Vi har en huvudsats, en bisats och en bisats igen. Bisatsinledare, subjekt, inte och verb. I en bisats
kommer inte före första verbet. Här första verbet inte kommer före. Vi har två huvudsatser, två meningar. Jag vill inte köpa en ny bil. Jag har mycket pengar. I en huvudsats kommer inte efter första verbet. Första verbet. Sen kommer inte. Vi gör en mening av två huvudsatser. En mening med en huvudsats och en bisats. Jag vill inte köpa en ny bil trots att jag har mycket pengar. Vi har inte i huvudsatsen, kommer efter första verbet. Här första verbet, inte kommer efter. Och sen är det ett verb till. Vi hade ett verb till här också förstås. Vi har bisatsen här. Trots att jag har mycket pengar. Bisatsinledare, subjekt och verb. En bisats kan stå före en huvudsats. Då blir ordföljden i meningen så här. Bisats, verb, subjekt. Här kommer några exempel på det. Vi har två huvudsatser. Det regnar mycket. Mannen cyklar till stan. Vi gör en mening av två huvudsatser. En mening med en bisats och en huvudsats. Trots att det regnar mycket cyklar mannen till stan. Vi börjar med bisatsen. Vi har bisatsinledare, subjekt och verb. Efter bisatsen kommer verb och subjekt. Verb, subjekt. Vi har två huvudsatser. Jag var sjuk. Jag gick till jobbet. Vi gör en mening av två meningar av två huvudsatser. En mening med en bisats och en huvudsats. Trots att jag var sjuk gick jag till jobbet. Vi börjar med en bisats. Bisatsinledare, subjekt och verb. Och efter den kommer huvudsatsen. Verb, subjekt. Verb, subjekt. Vi har två huvudsatser, två meningar. Damen hade ont i benet. Hon dansade hela natten. Vi gör en mening av dessa två. Vi börjar med bisats och avslutar med huvudsats. Trots att damen hade ont i benet dansade hon hela natten. Vi har bisatsen här. Bisatsinledare, subjekt och verb. Huvudsatsen kommer här med verbet först och sen subjekt. Verb, subjekt. Vi har två huvudsatser. Min bil är inte gammal.
Den gick sönder igår. I en huvudsats kommer inte efter första verbet. Första verbet inte kommer efter. Vi gör en mening av dessa två. Vi börjar med bisats. Trots att min bil inte är gammal gick den sönder igår. Vi har bisatsen här, huvudsatsen här. I bisatsen kommer bisatsinledaren först, sen subjekt och inte och sen verb. I en bisats kommer inte före första verbet. Före första verbet. Efter bisatsen kommer verb, subjekt i huvudsatsen här. Lycka till med bisatserna!